håller du inte fingret nästan för? Så. Du håller fingret för. Hej Ecuador! Maria Johansson här i Equmeniakyrkan Hör, som vill skicka en hälsning till er långt borta från oss som har julfest just idag. Vi har pyssel, vi har ätit julgröt och vi säljer lotter och ska så småningom ha ett Lucia-tåg också. Och vi har haft en andakt här. Det är härligt att få höra ifrån er och se era fina lokaler. Vi önskar allt gott och Guds välsignelse i det nya arbetet med det. Och så vill vi också önska er riktigt god jul och gott nytt år. Hej då!